Den geopolitiska oron har gjort att energisäkerhet och energisjälvständighet blivit väldigt viktigt igen och energibolagen är än en gång bland börsens hetaste sektorer. Där tar veckans första börslunch avstamp. Den 11 maj, börsen handlas strax under nollan, oljan strax över 100 eller $104 till och med för Brent. Som sagt, fokus på energibehov i Hormuzkrisens spår tillsammans med Joel Edsler på Coeli och Lovina Lundström på InnoEnergy och ny gäst i studion. Det är måndag, ny dag, nya turer i Iran och nya fredsuppgörelser som verkar grusas. Några tankar om det? Det är en otroligt turbulent världspolitik och jag tror inte vi har sett slutet ännu. Däremot så även det här kommer att hitta någon lösning, även inte vi vet ännu. Världen har fått många väckarklockor. Den här ringar lite högre, så förhoppningsvis så kan det också driva till någonting mer positivt. Jag håller med. Mycket bra. Fram och tillbaks och så någon gång kommer det lösa sig, men just nu så ser det lite tufft ut. Men... Du som är aktieförvaltare, vi har onoterat och noterat i studion. Har någon reflektion kring det vi precis berörde, vissa vid de höga börskurserna vi ändå ser på många håll, inte bara inom energi som vi ska snacka om idag? Ja, alltså vi har ju Hormuzsundet samtidigt som vi har den här extrema AI-capex-boomen som man kanske skulle kunna argumentera för, eller man kan, att om vi inte hade haft den så hade det kanske sett annorlunda ut på dagens börskurser. Vi såg ju nu de 4 största rapporterade samma dag här i april. Amazon, Meta, Google och Microsoft. Och den ökning i capex från 2025 till 2026 är ungefär hälften av hela den amerikanska BNP-tillväxten för de 4 bolagen. Och det har ju liksom, det är $358 miljarder som de ökar sin capex-spending det här året. Och det är ju en väldig massa bolag som gynnas av det, och det faktum att amerikanska börsen går på det delvis, allt från mycket halvledare men allt möjligt inom energisektorn, gör ju också att många bolag i Europa går bra för att de tenderar att hållas upp av den amerikanska börsen. Men det finns även en massa, man ska säga, beneficiaries i Europa på AI-boomen. Så det är lite samtidigt att vi ser att det är mer energisäkerhet som behövs och mer säkerhet i leveranskedjor, samtidigt som vi har en boom, i alla fall i USA, när det gäller ny el som behöver framställas. Men liksom förnybar energi har ju verkligen fått ett nytt lyft på börsen. Hur mycket är det liksom det här en energikris som gör att det går bra här, och hur mycket är det AI och ett allmänt risk-on-sentiment? Vi har ju, om man tittar tillbaka några år så har förnybar energi ökat kraftigt i världen. Fossila bränslen har tryckts ner med 7% och har minskat 70% av det står solenergi för. Så det pågick redan innan. Jag skulle påstå att vi är i elektricitetens tidevarv just nu. Det är inte frågan om vi ska ställa om, det är frågan hur snabbt vi ska göra det. Så det har ju pågått mycket längre. Sen blev många varse om att vi är så beroende av 20% av oljan som kommer genom Hormuzsundet förvisso. Men branschen har ju redan jobbat för det här under många, många år. Intressant ändå. Vi har en geopolitisk kris och en AI-trend som ju gynnar det vi ska prata om när det gäller kraftframställning och elektricitet också. 2 väldigt viktiga. Absolut, definitivt. Och AI, precis som Joel var inne på, den driver också andra branscher och industrier. Man har ju dels elnät behöver byggas ut och anslutning och allt vad det innebär, men också lösningar för att kunna göra dem mer effektiva. Så att till och med vi har lösningar där datacenter ska till och med stabilisera elnätet. Som man tidigare har sett som en belastning så kan det nu bli en fördel. Så att det skapar också en helt ny marknad. Men Joel, hur går dina tankar nu då? För historiskt, alltså, om man drar ut grafen så vet jag att ni har tjänat mer på att blanka än att gå lång aktier. Hur upplever du att marknaden är idag? Just nu går allting upp, Ja. liksom, generellt sett inom både förnybart och allting som är i det här
powering AI-komplexet. Och det gynnas ju som sagt av båda de här grejerna. Och mycket har ju varit att värderingen har blivit högre, men en del bolag har ju faktiskt också verkligen fått betydligt mera orders och man ser det i earnings, och andra har inte. Men det är liksom a rising tide lift all boats lite just nu. Donald Trump lyfter allt som är hållbart, på något ironiskt nog. Det är under hans tider vid Vita huset som de här sektorerna har gått bäst. Ja. Och under Bidens tid så kraschade allt. Ja. Allt gick ju som en raket upp in i Bidens, och sen, jag tror det var dagen som Georgia-valet föll, så började allt krascha. Nej, men det är intressant. Och Trump sa ju drill baby drill, och det är ju, jag tror vi skrev i något av våra brev till investerare för länge sedan, att det är ju inte nödvändigtvis bra för den fossila branschen att han vill att alla ska borra upp mer olja. Så det är lite intressant. Men jag vet inte hur mycket man har borrat. Det har varit så låga oljepriser så länge fram tills den här krisen. Han är ju väldigt han har ju varit väldigt mån om att lösa upp permits och göra det enklare att kunna bygga till exempel datacenter och vinna det här racet mot Kina och så vidare. Så det har ju gynnat den delen av marknaden. Och i USA använder ju allt från kol till gas, till sol, till batterier, till elkablar och anslutningar och så. Mer om detta strax. Jag vill nämna ett par nyheter från övriga sektorer på börsen. Sleep Cycle rusar 46% i linje med premien för det bud som Altor la på det bolaget, 24,50 per aktie. Det är en het sektor vi pratar om. Börsen går upp, du ser större inflöden, gissar jag, ju intressen för onoterat. Visst är det så? Absolut. Kommer det mer bud och utköp och affärer i den här sektorn, de här sektorerna också? Vi skulle kunna växa betydligt mer på onoterade bolag inom energisektorn. Det är fortfarande inte i full fart ännu, men det finns, som jag nämnde förut, ljuspunkt att det blir mer pengar som kommer till bolagen. Rundorna, stängningen kommer ha kortats ner någorlunda. Vi är inte tillbaka ännu där vi var för några år sedan, men vi är i alla fall på väg dit. Men framförallt, som vi pratade om förut också, att det inte, energibranschen är inte bara energifråga längre. Det är ju, som du nämnde också, det är ju säkerhetspolitik. Det är resiliens för Europa, men det är också industripolitik. För om du inte kan ansluta dina fabriker, om du inte kan få en stabil och förutsägbart elpris, då väljer du att installera det någon annanstans. Så det är ju mycket större än bara en energifråga. Det är kanske därför den blivit så boomig också. Mm. Joel, vad tänker du? Jag håller med. Men den här liksom, vi är tillbaks lite i 2022. Att energisäkerhet är återigen det viktigaste ämnet. Och vi har gjort mycket sedan 2022 som du var inne på. Men mer behöver göras, uppenbarligen, eftersom vi har fortfarande så mycket problem. Och det är fortfarande svårt för oss att accelerera utbyggnaden, och inte bara av förnybart. Det som egentligen behövs är att vi ska accelerera utbyggnaden av elnätet så att vi kan bygga mer förnybart och installera mer batterier och så vidare. Och Europa är notoriskt dåliga, eller inte dåliga, men vi är måna om allas rätt, så vi har svårare att tillåta permits och så vidare, och det är därför vi till exempel i Sverige så har vi haft svårt att bygga havsbaserad vind, och det är alla möjliga sådana här saker som står i vägen. I vissa delar av världen så är det betydligt enklare att göra sånt. Och det gör att det går långsammare för oss kanske än det skulle kunna gå. Märks det ett skifte? Det finns något som heter Accelerate EU som jag tror är en respons på Iran-kriget. Är Europa på väg att bli lite mindre långsamma? Min käpphäst är att de 27 medlemsländerna i Europa fortfarande inte samverkar tillräckligt mycket. För då skulle man göra det, och med den kompetensen vi har, de förmågorna vi har, blir otroligt mycket starkare. Men vi ser fortfarande konkurrens mellan länder. Där Kina är ett starkt land, ligger före oss i alla fall 10 år i batteriutveckling, för att nämna en. USA är en stark kontinent, och EU behöver också komma samman mycket mer än vad man har gjort hittills. Ska vi nämna lite börsbolag? Jag vet att du har pratat om NKT tidigare när du varit här i studion. Äger du fortfarande det? Det gör jag. Det är väl en perfekt elnätsbyggar-trade, gissar jag? Ja, det skulle jag säga. Men jag tycker fortfarande att NKT är billig. Jag kommer inte ihåg när vi pratade om den sist, men vi har ägt den i 5 år tror jag. Kanske köpte den runt 200, den är väl närmare 1000 nu. Men NKT
och Prysmian och Nexans är det 3 stora europeiska bolag som bygger högspänningskablar. Framförallt, det är det som gör dem lite unika, men sen så också på medium voltage och low voltage. Och allting är in high demand just nu. Och vi tror att den här cykeln med, kanske inte specifikt Accelerate EU, men det faktum att vi behöver mycket mera sammankoppling av elen. Vi behöver kunna bygga mer förnybart. Då kommer deras fabriker att vara well utilized, som säga. Jag tycker fortfarande den ser billig ut. Just nu har vi en större position i Prysmian som är ett italienskt bolag och det har nog varit så det senaste året. Men den är upp 75% i år. Liksom. Den ska listas i USA och det är i och för sig ingen supernyhet, men alla de där bolagen är väldigt intressanta. Och det är för att de dominerar den här marknaden. De har 80% av västerländska marknaden i högspänningskablar. Är det här någonting på startup-scenen också som man fokuserar på? Jag tänkte dels vad det gäller NKT och elnät, inte enbart nya anslutningar och förstärkningar utan även då att förstärka befintliga elledningar som blir till åren kommer. Vissa på mellan spänningsnivåer över 40 år, på stamnätsnivåer över 80 år. Och vi kommer faktiskt dit nu, så att allting händer samtidigt i alla länder. Ja, det är ju elnätet, och det är inte bara de bolagen. Det finns ju jättemycket intressanta bolag som gör transformatorer eller andra delar av liksom hela elnätskedjan som är inte bara själva kablarna. Liksom. Men elnätet är gammalt både i USA och i Europa och det behöver byggas ut. Och sen så har vi ju fundamentalt förändrat från att vi hade ett fåtal stora kraftverk till nu tusentals små. Så allting behöver kopplas ihop och alla ska köra elbilar och vi behöver mera liksom värmepumpar. Och då blir, alltså, ju mer vi elektrifierar oss, vi är förvånansvärt lite elektrifierade i Europa med tanke på hur pass grön agenda vi har haft. Men jag tycker ändå att det är spännande. Vi pratar lite om det, för det känns ju ändå någonstans som att vi behöver få de här olika typerna av energikriser för att man ska påminnas om att just det, vi behöver flytta fokus hem, vi behöver kunna klara oss själva. Ser ni att det finns något strukturellt skifte där vi inte behöver den här typen av kriser för att faktiskt klara oss? Jag får nästan hoppas på det, men jag vågar inte säga om det i framtiden. För hittills har vi fått ett antal olika väckarklockor som har ringt. Förhoppningsvis var det här den sista, i alla fall den senaste, om inget annat. Och att man gör förändringar därmed. Att det är inte enbart man vill möta klimatomställningen, men det finns även andra faktorer som spelar roll. Som vi nämnde förut, säkerhetspolitiken, suveränitet i Europa. Att vi kan ha välstånd som vi har kvar idag. Men också att vi kan locka till industrin till Europa. Det är också en väldigt stor fråga som är kopplad till energibranschen nu. Innan vi lämnar elöverföringen, jag gjorde en bild på några operatörer, alltså bolag som äger kraftledningarna. Om NKT säljer kablarna till nya ledningar så kör bolag som E.ON och National Grid och Iberdrola driften av dem, om jag inte har fel. Jag slängde in RWE här också. Ja. Någon reflektion kring det här gänget? Ja, vi äger E.ON, National Grid och Iberdrola. Men E.ON är väl absolut den största positionen. Jag tror det är buy and hold positioner över lång tid. Alltså det är ju så här ganska tråkiga bolag. Det jag tänkte säga, det här borde vara teleoperatörer fast man plötsligt blivit hur mycket högre värderade väl? Typ. Det som har hänt framförallt är att de är regulated utilities. Så de får en procentuell avkastning på det capex de spenderar. Och de får ju då en godkänd plan av regeringarna som säger att vi ska spendera 50 miljarder euro eller liknande över 5 år och sen så får de en god avkastning på det. Den planen som nu ligger de närmaste 5 åren är ju superambitiös och det är ju på grund av att vi har investerat jättemycket förnybart och helt liksom glömt bort elnätet. Så nu ska de bygga ut hela det här distributionsnätverket mer eller mindre i de regioner där de jobbar, då, som är framförallt Tyskland och Sverige och National Grid i UK. Men det som kommer efter det kommer kanske vara ännu mer ambitiöst för att vi behöver ännu mera elnät för att säkra oss för framtiden. Och det här är väl allt det här går ju in i diskussionerna nu. Så här, har vi gjort tillräckligt till exempel? Och det har vi ju kanske inte då. Alltså vi har inte möjliggjort tillräckligt mycket
förnybart till exempel. För när det är som alla klagar på att men det är ingen idé att bygga mer vind eller sol eller på många platser därför att Det finns du, bara ingenstans så- du sänker bara priserna till noll liksom, för vi kan inte skicka dem till där de behövs. Samtidigt så kan ju också elnätsbolagen, du har ju rätt, man måste bygga ut elnätet men inte enbart. Det kommer också många bolag med lösningar, men bland annat AI också med hur kan du övervaka, hur kan du ha presumtiv felupptäckten i näten, hur kan du utöka kapaciteten i befintligt elnät. Så det finns väldigt mycket kvar att göra. Och de flesta tittar också på att inte bara eller enbart bygga ut elnät. För det är som du nämnde förut, det finns många andra regelverk man behöver ta hänsyn till. Så hur kan du utnyttja det nätet vi har redan idag och utöka kapaciteten med 20-30%. Det skulle göra en enorm skillnad. 100%, verkligen. Men jag tänker att de här ledningarna är också väldigt beroende av diverse mineraler, men kanske också framförallt koppar. Där ser vi ju att priset fortsätter stiga. Jag funderar lite på din reflektion över att kopparpriset närmar sig någon typ av all time high-nivå igen. Rent generellt i alla värdekedjor som vi verkar i, och det kan vara från förnybar energi till biomaterial till allt som är energi, det är batterier, det är att vi är otroligt beroende av råvarorna, framförallt från Kina. Vilket gör att oavsett vad vi gör så kan de fortfarande styra och ställa och stoppa när det passar. Och då blir man beroende av en aktör vi inte vet hur den kommer att agera. Och det är något som i alla fall EU tittar på. Hur kan vi lösa det på ett vettigt sätt? CBAM är ett sådant exempel, men den kan ju slå tillbaka igen mot till exempel de som tillverkar transformatorer. För vissa delar stoppar man då import av till Europa. Och då blir ändå den europeiska, faktiskt svensktillverkade transformatorn dyrare i alla fall. Så det är en ganska komplex världbild man behöver ta hänsyn till. En reflektion på kopparpriser eller andra typer av mineraler? Ja, men, alltså, ta exemplet med batterier bara. Att i princip alla batterier kommer ju från Kina och det är ju liksom vår enda lösning i Europa på först då hur vi ska bli gröna men också hur vi ska elektrifiera. Att vi ska börja köra elbilar och så har vi alla batterier och snart kanske alla bilar från Kina. Alltså, det är en svår sits. Vi hade ju jätteambitiösa projekt kring att bygga en massa olika såna här gigafactories med batterier och i princip alla misslyckades ju. Northvolt var en. Ja, men det finns ju absolut. Det finns batterifabrik i Frankrike till exempel, Verkor. Vi har en i Altris i Uppsala som gör natriumjonbatterier. Så mycket det är fortfarande i sin linda. De är inte noterade än, det förstår jag. Men det finns också en möjlighet där som man kan bygga upp. En liten kul anekdot. Jag lyssnade på IEA och deras nya rapport om Energy Perspectives. Då sa de allt behov som världen har i batterier framöver kan Kina leverera idag. Men det vill vi inte. För vi vill kunna ha ett autonomt ägenskap av våra egna batterier. Mm. Ja, det där stämmer nog inte. Men ja. Utveckla. Det var de som redan. Nej, alltså det som Kina kan, eller det beror på vad du menar. Det som Kina kan leverera idag kan nog täcka allt som Europa behöver. Det stämmer nog, men inte som vi behöver i all framtid. Inte i all framtid, nej. Utan jag tror att det är 2035 tror jag, något sånt där. 30-35 som de tittade på. Men och hur ska man då reflektera över att vi ändå på svensk mark har försökt skapa batterier? Vi har ju haft en ganska historisk konkurs i närtid. Jag tänker att det också spelar in i hur sugen man är på att börja investera i att flytta hem den produktionen. Har ni några reflektioner där? Alltså, det är otroligt svårt att konkurrera med kineserna. Så att under den perioden när alla de här försökte sätta upp fabriker, ganska många oseriösa, halvseriösa aktörer, så dundrade ju kineserna ut jättemycket batterikapacitet och priserna föll väl med som 50%. Så det var ju liksom, redan där var ju nästan problemet ett faktum. Även om de inte hade lyckats med kvaliteten och så vidare. Jag håller med. Det är svårt. Det är stor skillnad i statsstöd från Kina förstås, som är den stora drivkraften. Men tittar man också på hur mycket spill man har i kinesiska fabriker och i europeiska fabriker, den här yield, den är ju betydligt högre i Europa och det gör att den driver upp priserna också. Man kan hitta någon halv mellanväg med att få ner priserna någorlunda med hitta nya samarbetspartner med Indien eller med Afrika till exempel. Men det är den största enskilda faktorn i vad det gäller batterikostnader där Kina är överlägsen.
Kort avslutande fråga då för börsintresserade. Det här är en väldigt intressant dynamik. Men det låter som att om man satsar på elnäten och kablarna så slipper man lite av Kina-konkurrensen i alla fall. Alltså, vi investerar ju i aktier och blankar aktier. Och vi försöker ju att köpa de aktier som kommer gå upp. Och, alltså, så vi tar ju det som finns, så att säga. Där vi ser att det är bäst utbud och efterfrågan-situation och där vi ser lägst värderingar om man pratar om att köpa bolag och så vidare. Och för tillfället så är nästan allt det eller relaterat till elnätet. Vi gör ju väldigt mycket i USA också, och där är ju allting på något vis påverkat av AI, datacenterutbyggnaden. Jättespännande. Joel och Lovina, tusen tack för att ni har varit med idag. Otroligt spännande ämne tycker jag. Otroligt spännande också att följa börsutvecklingen. Fortsatt lite surt, men vi är glada, Gabriel. Och vi är tillbaka imorgon klockan 11.45 precis som vanligt. Vi ses då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.